I november i år så är det 400 år sedan bröllopet mellan Gustav II Adolf och Maria Eleonora av Brandenburg ägde rum på Stockholms slott. Och jag står här i Livrustkammaren framför en monter som innehåller några föremål från detta tillfälle. Kungliga bröllop har ju nästan alltid omgärdats av stora festligheter, uppmärksamhet och nyfikna spekulationer. Giftemålen var oftast resonemangspartier och prinsesser som Maria Eleonora var brickor i ett politiskt spel där valet av partner kunde få stora konsekvenser. När Gustav Adolf och Maria Eleonora gifter sig på Stockholms slott 1620 så är det också slutet på en flera år lång kamp från svensk sida för att ro det här äktenskapet i land. Och det hela utvecklade sig till en komplicerad och bitvis ganska dramatisk historia som också inbegrep moment som en hemlig friarresa till Berlin där kungen uppträdde under namnet Adolf Karlsson och brudens kuppartade avfärd från sitt hemland sedan hennes mor, änkekurfurstinnan Anna, plötsligt ändrat sig och givit sin tillåtelse till giftermålet. Inför omgivningen så manifesterades en kunglig förening av det här slaget genom flera ceremoniella handlingar. Och här hade ju naturligtvis dräkterna en stor betydelse. Inför bröllopet gick kungen igenom sin garderob och han gjorde stora beställningar i Hamburg. Och här ingick då den här violetta reseklädningen som är broderad med silliga bladrankor med nejlikor, rosor, liljor och ekollon. På blomsterspråket så kunde nejlikor vara en symbol för trolovning och äktenskap medan rosor symboliserade kärlek. Liljor stod för himmelsk välsignelse och ekollon liv och fruktbarhet. Den här dräkten den anlände till Stockholm i tillskurna och broderade delar. Och här syddes den ihop av kungens skräddare som då också passade på att anpassa den efter hans storlek. Vilket också är förklaringen till att något av broderierna har försvunnit in i sömmarna. Gustav II Adolf hade förmodligen tänkt bära den här symbolladdade dräkten när han på höstkanten 1620 begav sig till Kalmar för att ta emot sin blivande brud. Men dräkten den blev faktiskt inte färdig i tid och kom därför troligen istället att bäras i Stockholm i samband med någon av festligheterna vid själva bröllopet som ägde rum då den 25 november. Tre dagar efter vixen i riksalen så kröntes Maria Eleonora till Sveriges drottning och därefter så fortsatte firandet med bland annat turnerspel. och I det här fallet då både till häst och till fots. I Livrustkammaren finns från den här bröllopsturneringen ganska många föremål sparade. Däribland de här rustningsdelarna som ni ser i montern. Två hjälmar och två bröstharnesk som har använts vid fotturneringen. Och de här är målade då dels i Maria Eleonoras Brandenburgska färger, rött och silver och dels i Vasaättens färger, svart och guld. Mycket av den här ganska skrymmande den har vi dock idag i Livrustkammarens magasin. Men man kan säga att med de med sina färger och sin vackra utsmyckning ännu är en påminnelse om den feststämning som måste ha präglat Stockholm i november och december 1620.